Det går bra att söka studiemedel för hela läsåret 21-22 samtidigt. Men för 21 så behöver du inte räkna ut hur mycket du kommer att tjäna. Däremot för 2022 så är det viktigt att du beräknar hur stor din inkomst är varje halvår. Ja, under 21 så har fribeloppet tillfälligt tagits bort. Och det innebär att inga inkomster under det här året påverkar ditt studiemedel. Ja, då kommer fribeloppet tillbaka. Och det innebär att om du tjänar över en viss gräns, då minskar ditt studiemedel. Och som ett exempel, så om du har studiemedel i 20 veckor en normaltermin, då ligger fribeloppet på ungefär 92 000. Så att ju mer studiemedel du tar, desto mindre får du tjäna. Då minskar ditt studiestöd, och minskningen görs både på bidrag och lån. Så att, och ju mer du tjänar över det här fribeloppet, desto mer minskar bidraget och lånet. Ja, man ska räkna med inkomster till det halvår som de betalas ut. Så att om du har tjänat pengar i december men det betalas ut i januari, då ska det läggas till det första kalenderhalvåret, det vill säga 22. Det går bra att anmäla ändrad inkomst till CSN under hela perioden du studerar, och då skriver du till oss och meddelar ändrad inkomst. Och det kan du göra flera gånger under terminen. Vi kontrollerar inkomsten mot Skatteverket, så att om du har meddelat fel inkomst, då kommer vi att kontrollera det ett år efteråt. Och har du tjänat för mycket, då får du betala tillbaks beroende på hur mycket du har tjänat för mycket då.